Leve, leve, leve Palestina. Alltså den här låten har blivit så stor att jag tror inte på det. This is the man behind the song, Leve Palestina, George Totari, the founder of the music group Kofia. Who is the person behind this song that became an anthem of pro-Palestinian protest around the world? And what's his story? Så jag är född i Nazaret, 46. Och innan staten Israel skapades. Vi levde i ett militärt område som det kallas stängt militärt område. Så det betyder varje gång vi ska åka till Haifa eller Genesaretsjön, vi måste ha militäriskt tillstånd. Så jag levde i fängelse, på ett öppen fängelse. Totari was born in Nazareth in 1946, 2 years before Israel was carved out of Palestine. In 1967, he got tired of living under occupation and had the chance to migrate to Canada. But first, he pays his friend in Sweden a visit. Och jag kom till Sverige och sen han ville inte släppa mig. Han sa nej, Sverige är det bästa landet i världen, här ska du stanna. Och på 1-2 månader började jag läsa vid universitetet och fick jag studiemedel och fick jag många vänner. Och ja, jag pluggade nationalekonomi, jag pluggade matematik, matematisk statistik och började forska också i nationalekonomi och jobba där. Så en professor kallade mig till ett möte. Och då sa han till mig, vi vill inte finansiera en palestinsk terrorist. Så jag förlorade jobbet och jag kunde inte jobba mer. För han vill inte finansiera en palestinsk terrorist. Så även att prata om Palestina, vi kallas terrorister. Vi får inte prata, vi får inte nämna ordet Palestina. Det var förbjudet. Inte förbjudet i lag, men förbjudet i hur stämningen, hur folk förhåller sig till Palestina. Väldigt få personer som man kunde räkna på fingrarna som visste något om Palestina. Och i Israel kunde vi kritisera staten Israel, men här kunde vi inte. Alla var för Israel. Massmedian, resten av folk, de tyckte inte om palestinier, för palestinier fanns inte för dem. Så för att skriva artiklar till exempel, det var jättesvårt. Nej, idag, det är lättare idag kan jag prata. Det finns vissa som är stenhårda mot palestinierna. Och det går inte att prata med dem. Men allmänt, folk är mer öppna. Man kan diskutera med dem. De ser på tv, de ser vad som händer. Ja Allah! Väldigt många började reagera mot Israels bombningar och dödandet. Alltså de har dödat 6-7 tusen barn och spädbarn också. Så ingen människa accepterar det här. Även de som är pro-Israel, jag tror inte de kan bära det här på deras samvete. För det är katastrof. Man undergräver hela världens mänsklighet. Man säger att Israel har rätt att försvara sig, men inte att döda civila. Inte att döda små barn. Tänk om de dödar eller du bor hemma så du får en bomb på dig. Och de säger det är Hamas. Men var är Hamas? Ni vet inte ens var de finns. Och ni anklagar folk för att de tillhör Hamas. Så plötsligt ordet Hamas för dem är ett sätt att utrota det palestinska folket. De är inte efter Hamas. De vill gärna ha Hamas på det viset för att de ska kunna göra vad de vill med palestinska folket. Så det finns sionister som säger till mig, du är ingen människa. Du har ingen hjärna att tänka. Vi ska döda er allihop. Ni ska inte finnas, ni är inga människor. Och det visar sig.
all bombning och förstörelse som du ser i Gaza. Det är så tragiskt att folk i världen ser inte oss som människor, ser oss som hot. Och det är vad Israel vill, göra livet så svårt för oss för att vi ska lämna vårt hemland. Det ser idag är alltså en kvinna som begråter sina barn till exempel och berättar. Och vi ser ungdomar hur de blir misshandlade i fängelse. Alltså 13-åriga tjejer eller pojkar sätter dem i fängelse och under tortyr. Och innan de släppte dem, de slog dem och förnedrade dem. Men varför? Om ni säger ni är för fred, behandla dem väl, vinn deras hjärta. Och inte ni ska vinna deras hat. För över hatet kan ni aldrig segra, för hatet har dödat er. Varför ska ni låta hatet döda andra människor? När jag såg att folk bryr sig inte så mycket om politik, men musiken, den finns i deras hjärta. Så jag kom in i musiken för att nå mer folk, för att kunna komma in i deras hjärta. Så sånger för mig var att berätta om Palestina. Så jag skrev nya låtar, nya texter. Så lever Palestina, den är gjord för att visa världen att vi existerar. Vi finns. För den sak säger vi har odlat jorden och vi har skördat vetet. Och vi har plockat citronerna och pressat oliverna. Och vi har kastat stenar och skjutit raketer. Att vi lever, vi odlar, vi tar hand om våra barn och vi kämpar för våra rättigheter. I debatten de kom överens, jag hade antisemitisk. Det betyder att vi är rasister. Sen dess när de sa att vi är antisemiter, vi har slutat få spelningar. Ingen ville bjuda oss, för vi är rasister. Så sången var inte förbjudet att sjunga den. Men när de säger så, de indirekt förbjuder oss att spela och sjunga. Och de anklagar oss för Hamas, för vi säger vi har kastat stenar på och skjutit raketer. Men alla länder kämpar mot ockupation. Här i Ukraina de kämpar. Danmark de kämpade mot nazismen. Frankrike har ju över hela världen de kämpar. Varför Palestina har inte rätt att kämpa mot ockupation? Och zionism är en ockupationsmakt. Det är en militär faktor som vi ser de gör i Palestina. Men det är mer judar står mot Israels politik än mot Palestina än de som stödjer Israel. 1948 vet ni alla att staten Israel utropades. Det är 75 år sedan. George, som är vår bandledare, Tari. 77. 77. Han är 77 år, ja. Karina hon kom in i gruppen genom en kille som heter Ville, och han var en av de första i musikgruppen som spelade, och de var kära så hon var med och hängde med, och hon fortsatt och fortfarande hon står och sjunger med oss, och klart hon får mycket utskäll att sjunga vi har kastat stenar på och så vidare, för hon är lärarinna, och jag försöker att förklara för henne, och hon ställer upp fortfarande, för palestinska folket har rätt att leva, har rätt att existera, samma som judar, samma som alla andra. Palestinska folkets existens, det betyder inte att andra folk ska inte existera, tvärtom. Vi slåss för andra och för judar för att de ska också existera och kunna leva tillsammans. Så ibland hade jag en arabisk, låt säga
trummis. Men annars, de flesta är svenskar. Och de är fantastiska och de har stött mig och i mina texter och mina melodier. De hjälpte mig också. Och de jobbat hela tiden gratis. De har inte frågat efter det. Tvärtom, de betalade från sina egna fickor också. De trodde på det. Och jag älskar dem för jag menar att de är så fantastiska. Jag har inte hittat, låt oss säga, arabiska eller palestinska vänner som betedde sig som mina svenska vänner. Ja, det är från 70-talet. Vi har gjort 3 skivor och vi har gjort en kassett och vi har gjort en CD. Vi har fått bjudningar till Turkiet till exempel. Några skrev från Libanon, från Kanada. Och i Sverige också får jag. Men problemet är jag är 77 år och många är gamla. Och man har många ansvar. Och det är musiker också. De har sina jobb inom musiken. De kan inte lämna alltid och ha barn och barnbarn. Så egentligen jag behöver ungdomar som kan vara med oss och träna med ungdomar. Och säkert min musikgrupp är beredd att lära dem och samarbeta med dem. Så när jag lämnar och andra så musiken fortsätter. Man blir glad i och för sig att se folk kan dansa. Vanliga människor kan dansa och sjunga. Lev i Palestina. De har gjort diskomusik, remixmusik, popmusik på den, progmusik av den. Och den sprids över hela världen. Och det är roligt att i vardagen kan vi kämpa mot förtryck. Och det handlar inte bara om Palestina. Ni måste se att den sången egentligen började handla om hela världen. Att alla människor i världen har rätt att leva, har rätt att kämpa mot förtryck. Och jag är med dem och jag ville dansa med dem och krama dem. Så hoppas jag ni kramar varandra och älskar varandra och slåss mot förtryck. Leve, leve, leve Palestina, leve, leve.